Ekvall Show presenteras av Leo Vega Sport. Mina damer och herrar, Ekvall Show. Och nu han som gjort fler landskamper än Zlatan Ibrahimovic, Patrik Ekvall! Hej, hej alla! Hej, hej alla! Skönt att ha er här igen. Gött! Och säga att så många har tagit sig hit till Playhouse Teater. Som ni säkert känner till, de flesta av er som är här, så är ju idrott inte bara här i Sverige det som är det vanliga, det som vi känner till, ishockey, fotboll och Zlatan. Det är så sjukt mycket mer. Och det finns överallt människor som engagerar sig i idrotten, inte minst i ideella föreningar. Det är liksom de som lyfter hela vår idrottsverksamhet och som gör ett oerhört jobb. Det finns människor som utmanar både sig själva och ödet till viss del. Och så finns det några crazy motherfuckers. Tre av dem har vi här hos oss på Playhouse Teaterdag. Och det ska bli så superspännande att prata med dem när de sitter i soffan. Ja, det finns nog en risk att någon kommer att hänga lite här och där också här på scenen. Så med detta sagt, vi drar väl igång. Och ni som är här, jag säger till er, varmt välkomna in i värmen. Vår första gäst idag här i Ekvall Show är ju en fullständigt galen man, ska vi säga, eller människa. Jag tror han är en människa som numera kan ses i stort sett överallt av alla i hela världen, trots att han är svensk. Egentligen så är det med honom lite som det är med Gunde Svan och Kids. De har ingen aning om att han är skidåkare. De tror att Gunde Svan alltid har varit programledare för Fångarna på fortet. Men så är det inte. Det här är egentligen en skidåkare i grunden. Men som sagt, han är både här och där och överallt i världen. Och den här dagen så tycker vi det känns härligt att få välkomna Jon Olsson. Välkommen in. Härligt, Jon. Välkommen. Och Jon har kameran med sig som sig bör, eftersom att det är ju det, han är ju bara en del av en kamera. Det känns som att det är din liksom förlängda arm, den där kameran nu för tiden. Den har ju blivit det lite grann, så att jag tänkte att vi ska ställa från oss den. Men jag tänkte att den måste ju åka med en sväng under programmet. Så att, det var... absolut. Och ni som då inte känner till det, Jon här är ju... a vlogger, säger man så? Säger man youtuber eller vlogger eller vad säger man? Alltså det roliga var att vi uppe i Arvidsjaur körde bil här nu i veckan, och för första gången så kom det fram en liten kille till mig och sa det att du, är inte du som är han kända youtubern? Aha. Och vad sa du då? Jag sa att jo, det är ändå så, men jag åker skidor också. Ska vi kan ändå ska börja där. Ska vi titta på lite bilder på vad du egentligen gjorde från början då, om du säger så? Vad jag var bra på. Ja, vad du var bra på. Det här är ju då inte backhoppning utan någonting helt annat. Du kan förklara vad du gör här för de som inte fattar det. Där gör jag en flat spin, en slags bakåtvolt. Det här är i Tandådalen för ett par år sedan. Och där är då en så kallad dubbel 1080, och fördelen med de här tricken det är att du snurrar så mycket så du ser inte hur högt marken du är, så att det gör att det blir mycket lättare. Och med det sagt så, Jon är ju då skidåkare i grunden och har ju vunnit. Sådär ja. Det är bara att veta. Tack! Jag ska ställa undan den här bara. Ställ undan den på någon bra ställe. Ställ den där någonstans. Det här känns inte som Kurt Olsson TV, så jag. Ställ den där. Du blev juniormästare i slalom 1999. Ja. Så att, menar, du var ju Stenmarksgrejen på den tiden. Ja, men på den tiden så fanns det bara alpinskidåkning, så det fanns ju inte liksom freestyle eller den delen att välja på. Sen gick jag på skidgymnasiet i Malung där de snowboard, och vi åkte alpint, och så såg jag snowboardåkarna bodde hus bredvid, och där kom DHL kom varje dag med lådor med nya kläder och goggles och alltihop, och alla tjejer ville vara med snowboardåkare. Så att, då, jag tyckte att det var bara... Och det var viktigt... Ja, men det var ju klart att på den tiden så tyckte man att det var en viktig del. Så då försökte jag väl hänga på snowboardåkarna och hoppa lite grann och vara med dem.
Och sen fick jag en bild publicerad och så råkade vi vinna en tävling och sen ledde det ena till det andra och sen X-Games-segern ändå liksom den stora för dig? Ja, det måste jag absolut säga. Idrottsligt sett. Ja, som sagt, X-Games för extremidrottare, det är ju som OS för traditionella idrottare. Ja. Och jag kommer att sätta i soffan i Malung och tittade på X-Games. Och sa att det där vill jag göra. Mina kompisar, de sa att, men vet du hur bra de där är? Det där kan du aldrig göra. Och då sa jag att, ja, men säger någon att jag inte kan göra något, då måste jag se till att göra det. Du är lite den typen, vi kommer nu att komma in på det. Jag var inne på, inte du hör, vi var inne på det här Gunde Svan-kopplingen tidigare. Liksom, att dagens kids vet inte att Gunde Svan har varit skidåkare. Jag vet inte hur det blir framöver om alla kommer tro att du bara sysslat med YouTube. Men om man då googlar liksom på ditt namn, tror du då att det kommer liksom upp massa sådana här bilder och X-Games och att du har åkt världscupen och skidor och sådär? Nej, det är ju lite grann, men sen är det ju lite bilar också. Kan jag, ja, vi ska ta ett koll hur det ser ut om man googlar på Jon Olsson och vad vi får fram då. Kan jag tro, titta här. Cars, YouTube, bil, förmögenhet, det är bra. Flickvän, Lamborghini och din bror Hans Olsson som är skidåkare på riktigt då. Alltså, exakt, bra, ja. Han är en duktig skidåkare i familjen. Det är vad man får fram när man söker på Jon Olsson. Är det något där och de här 8 stycken punkterna som du tycker mer om än någon annan? Flickvännen utgår från, men vi behöver bara se från det. Nej, men jag hade gissat att Cars vet jag att folk är väldigt, väldigt nyfiken om. Men YouTube är bättre, för det driver ju trafik till det jag håller på med hela dagarna. Ja. Så att, den tycker jag bäst om. Och förmögenhet? Ja, men vad tror man att det ska stå? Liksom? Jag vet inte. Vad står det? Ja, den frågan får man ofta. Du lever ett liv, han lever ett helt sjukt liv den här mannen, vi ska säga det. Och har vi då en lite äldre publik, sådana som är typ 20-åringar vad jag är uppåt, så är alltså vlogg en videoblogg och någonting som man publicerar rörligt på YouTube, en YouTuber helt enkelt. Jon har gjort detta nu, i hur många dagar i rad? Idag blir 328 dagen. 320, du närmar dig ett år. 328 dagar i rad har han varit ute och gjort en video om sig själv och massa annat. Och det är ju inte så himla enkelt, för det kan ju inte bara handla om att du sitter och knypplar hemma helt enkelt. Nej, jag tror att folk tror att det är mycket enklare. Det är att man kan göra vad man vill och att man kan resa vart man vill och göra allting. Men jag har gjort mycket genom de 35 åren jag levt, och jag kan säga att jag har väl jobbat 3 gånger så hårt det sista året. För att bara få ihop de här videorna. Nu satt jag och klippte i morse mellan 5 och 7. Sen åkte jag till flygplatsen i Paris. Och sen klippte jag lite grann innan flyget gick. Och sen 2 timmar på flyget. Och sen direkt hit. Och nu måste jag filma dagens vlogg. Och sen måste jag åka hem och göra klart gårdagens vlogg. Och fortsätta filma dagens. Så ja, det är hektiskt. Det är livet jag har levt i 23 år kan jag säga. Ungefär i stora dag. Ungefär så kan det vara. Och det är ju inte så att du har varit på ett och samma ställe, eller hur? Utan du har varit lite överallt. Vi ska titta lite. Alltså, han lever ett sjukt liv, den här mannen. Det här är bara ett klipp från en vlogg någonstans. Jag tittar på det här, så hoppar du plötsligt upp i jävla privatplan och åker väl och tittar på en båt på en dag. Ja, det där var en skön dag. Ja. Det är ju inte alla människor som gör det. Ja, men nu sätter jag mig i privatplan och tittar på en kompis som har en båt. Visst var det så? Ja, han ringde och sa att du, jag ska kolla på en båt, vill hänga på? Och jag bara, absolut. Men sen var det lite mer, båten var inte direkt nästgård, så att det var... Ja, så kan man också leva ett liv. Ett extremt liv på många sätt, men du är ju också, och vi får alla anledningar att komma till dig kanske lite senare på programmet, men du är ju också extrem i allting det du gör. Ja, det blir ju tyvärr ofta allt eller inget. Och hur tycker du att det är? Alltså det ger ju resultat om man får 1000 saker gjorda, men det här med lugn och ro och frid i själen och såna här saker, det så skulle jag önska att jag visste vad det kändes. För jag tänkte säga att, och här får man vara försiktig med orden, det är väldigt viktigt. Jag tänkte säga att du lider av ADHD, för det kanske är många som säger det, att man har den bokstavskombinationen. Men det är ju lite så med sjukdom, man lider av någonting. Och i ditt fall så vet jag inte om jag ska säga det, för att du har ju fått den diagnosen för inte särskilt länge sedan. Nej, precis. Jag har väl alltid vetat att jag inte riktigt är som alla andra. Men sen tänkte jag, jag kan väl lika gärna gå och kolla det, och det var väl en ganska solklar diagnos, men som du säger, lider av det, hade det
inte varit så att jag var den jag är, så hade jag inte gjort den videon vi nyss tittade på. Så att jag vet inte, man... Och tusen andra grejer. Nej, precis. Så att det är enda man ska säga. Det enda jobbiga är väl just att man aldrig slappnar av. Alltså just det går bara framåt, framåt, framåt. Och ibland önskar jag väl att jag kunde bara ta det lite lugnt en stund. Men det är typ när jag kör bil och är mitt ute i skogen och det inte finns täckning på mobilen. Då är det skönt. Ja. Lugnt. Men har det på något vis varit den här diagnosen? Om du tänker efter, har det varit bra eller dåligt för dig som människa? Alltså, jag har väl egentligen inte brytt mig överhuvudtaget. Alltså, för mig var det bara, Alltså, det var du kör i 180 oavsett vilket. Ja, nej, men det förändrade ingenting. Men var det skönt att få diagnosen då? Alltså, nej, jag tror inte jag brydde mig. Nej, det var liksom som att... Ja, det känns som att vi lämnar ämnet. Du är förkyld ungefär. Det var, nej, men många trodde att det känns stort eller liksom... Känns det jobbigt att berätta om det eller något sådär, men för mig var det verkligen så här att jag... Finns många människor som har det som kanske tycker att det är jobbigt, och då kan du försäkra dig om att det finns väldigt många positiva delar med det. Ja, absolut. Jag skulle säga att det finns 9 positiva och 1 negativ. Ungefär så skulle jag säga. Vi har fler gäster här idag som ska joina oss i soffan med Jon. Vi pratar om det som är extremt, eller hur? Det som kanske till och med är lite farligt. Jag vet inte om det Jon gör är farligt, men mycket av det som du gör... När vi såg de här hoppen är ju inte alltid ofarligt. Men den tjej vi ska presentera nu gör någonting som kanske är det mest farliga man kan göra, tycker jag. Hon är Sveriges i särklass snabbaste tjej utan motor. Vi säger välkomna in till Linda Baginski. Hej, hej, välkommen. En mössa? Ja. Tack. En toppluva kan jag behöva, tack så mycket. Den lägger den där. Fina presenter man får. Hej Linda, hej. Direkt från Norge. Det finns en liten norsk touch, hörde jag tidigare när vi pratade. Ja, jag sa ju det, språkskadad. Språkskadad, för du bor i Norge numera, men du är ju från Sollentuna från början. Jag är uppväxt i Danderyd och... körde då alpint i Sollentuna slalomklubb. Ja, just det. Mm. Så ska det vara. Finns det inte så mycket backar i Danderyd? Nej. Finns det inte så mycket backar i Sollentuna heller, tror jag? Nej, inte i Stockholm heller, nej, egentligen. Och du är, jag sa ju här faktiskt, att du är Sveriges snabbaste tjej utan motor, och det är sant. Det är inte riktigt sant. Näst snabbast. Ja, men näst snabbast då. En av de absolut snabbaste. I det som heter speedski. Och, ja, och vi har ett klipp... Det är inte så lätt att veta vad speedski är, men jag har ett klipp här vi ska titta på som visar vad det egentligen är. Nu är inte du, är inte det här du, eller hur? Men det spelar inte så stor roll, för ni ser likadana ut allihopa, ska vi visa snart. Ja, ungefär. Ja. Och när man ser bilder så ser man ju inte riktigt hur mycket det lutar. Nej. Men det lutar mycket. Där är det lutar ganska bra. Mm. Mm. Hur fort går det? Det är blandat. Det beror ju på var man är någonstans. Ja. I vissa backar där vi bara tränar. Där kanske det bara går 120. Och det tycker vi är sakta. Ja. Och det snabbaste jag har kört är 231,9. Men... kan man då överhuvudtaget ha någon som helst koll på kroppen? Och, nej men alltså, vi talar ändå, det finns ju få här inne som har åkt 230 km i en bil. Vi räknar bort Jon. eller hur? Men går det att ha så pass mycket koll på kroppen att man vet vad man egentligen gör? Jag inbillar mig det. Ja. Eftersom du har fixat det. Och hur har man det? Håll ihop grejerna. Ja. Mm. Det är som alltid. Håll ihop grejerna. Mm. Bakom soffan där, om vi kribbar, jag kan gå bara och hämta. Så jag sa att alla ser likadana ut. Så har vi ju lite av din utrustning. Jag gillar den här Darth Vader-hjälmen. Ja. Den är lite cool. Jag kan sätta, jag tror jag sätter den här. Men den här... yes. Kämpa den här, Jon.
Den skojar du inte bort. Det är en latex direkt som man har på sig. Och sen ser det här för pjäxorna här bak, eller hur? Så därför ja, den ser lite speciell ut. Och den krängen, är den lätt att ta på sig? Nej. Jag tänker att göra det alltså, men utan... Det är lite arbete. Det tar tid, ungefär som simmerskorna, vad de ska... Mm. Och den är den som man har på sig i det här materialet av den enkla anledningen att det går så fort som möjligt då? Ja, precis. Kan du förklara lite hur du känns att ha sådana på sig? Den är ju... Den är ju helt tät. Ja. Så funkar den lite så här tvärtom. Så att när det är varmt ute så blir det jättevarmt. Och när det är kallt ute så blir det jättekallt att ha på sig den här. Så det, men, oftast är det väl kallt också, kan jag tänka mig, uppe i bergen. Ja, det kan bli lite kyligt. För om det skulle vara så att man råkar trilla lite, mm, det har ju hänt, då finns det stor risk att man bränner sig, har jag förstått. Mm, det stämmer. För att? Det är friktionen mot snön, helt enkelt. När man glider på snön så blir det så pass varmt. Mm. Så det kan uppstå en brännskada då. Jon, har du sett de här killarna och tjejerna när de drar ner för? Jag har inte sett live faktiskt. Men det är klart, man har ju sett på YouTube när det går galet i botten. Och så ser jag ju att de glider ju ofantligt bra, de här. Mm. Det gör de. Jag hade typ 1000 frågor själv just när jag sitter och tittar. Och första frågan jag hade, hur många gånger har du trillat över 200? Ingen. Det är kanske därför vi sitter. Men jag har trillat i över 160. Det var en spännande upplevelse. Ja, och hur slutade det? Ja, uppenbarligen ganska bra, du sitter här. Ja, men... nej, det gick jättebra. Tack och lov. Alltså, jag blev lite mörbultad och gul och blå, men inga skador. Och det gick jättebra. Det finns ju väldigt mycket skidåkning på alla sätt och vis uppe i bergen. Och Jon har ju sysslat med en typ av skidåkning. Det har säkert du också börjat med, den typen av, ska vi kalla det för, sedvanlig alpin skidåkning. Varför ville du... åka 200 km i timmen när jag får ett berg på skidor? Ja, när man växer upp här så, och håller på med alpint, det blir ju mycket slalom. Ja. Och sen när jag blev lite äldre så kände jag att jag har lust att åka fortare. Ja, uppenbarligen. Så det var bara därför som du kunde åka störtlopp ju? Ja, och det var det jag tänkte. Och sen så började det egentligen med att jag kom på att i Idrefjäll, de har ju arrangerat VM i speedski tidigare. Mm. Det ska de göra i år också, här om 2 veckor. Och så kom jag på det och så tänkte jag att jag ringer och frågar om man kan få träna med de här. Och så gjorde jag det. Ja, och så, ja du, det är tävling i Sälen nu. Jönfjället, kom. Vi fixar grejer till dig. Ja, ah, okej. Okay, alltså. Alla som vill får vara med. Ja, men nästan så. Ja, så tog jag led från jobbet och åkte upp och lånade grejer och åkte och tyckte att det var jättekul. Gött att ha det här. Vi ska prata mer speedski, vi ska prata mer Mjol, men vi har en tredje gäst. Det är fullt i soffan den här dagen i Ekla Show. Och när vi pratar lite extremt så handlar det ju inte bara om vad man gör i en ny skidbacke, utan vad man faktiskt kan göra bara med kroppen. Hon har också blivit en YouTube-stjärna, det vet du va? Och vi pratar förstås om ingen mindre än Fanny Ahlfors. Välkommen in! Hej, välkommen! Presenter, vad händer? Det är trådlösa hörlurar. Det är grymt ju. Mm. Jon hade inga patienter med sig, men har du dem där bak eller? Fantastiskt. Tack så jättemycket. Tack. Och du har ju ringar också, men inga patienter. Fanny, slå dig ner i soffan med de andra galningarna. Så tänkte jag att vi skulle titta på ett litet klipp på vad du har inte gjort hela ditt liv, utan börjat göra, som har väckt väldigt stor uppmärksamhet på nätet. Vi tittar på lite bilder. Och det här är ju då vad min gamla gympalärare skulle säga, gymnastiska rörelser, fast ändå lite jobbigare. Är det jobbigare än det ser ut, Fanny?
Du får prata. Nej, men, mycket kan se lätt ut. Ja, det ser ganska rätt ut, men det är väldigt mycket jobbigare än vad det är. Och hur kom du egentligen fram till att du vill pyssla med den här typen av verksamhet som ju ser vansinnigt jobbigt ut? Kan man ens tävla i det här? Ja, eller på ett sätt kan man ju tävla i det. Det finns något som heter Ninja Warrior som är världens liksom svåraste hinderbana. Och där har jag inte varit med och deltagit än. För förra inspelningen som var i Sverige, då kunde jag inte göra någonting av det här. Så det här är saker som jag har övat upp på ungefär 1,5 år. Jag kunde göra lite vanliga liksom pull-ups eller chins tidigare. Och jag har hållit på med boxning och kickboxning tidigare. Men det här var någonting, när jag såg det inspelningen där, så var det lite så här, shit, jag vill också. Hur kan jag göra det här? Och då började jag experimentera. Och sen så började jag lägga ut videos på det också. Hur började du experimentera? Vad man kan göra på gymmet. Se lite så här, se det mer som en lekplats. Vad kan jag göra för kul här? Inte ha några så här tydliga regler. Inte ha något träningsschema som är så här. Ingen PT? Nej, utan bara så här, göra det jag tycker är roligt. För att jag tycker att det är roligt. Och stå för det liksom. Du har två ringar med dig där. Ja, jag har ringar. Till dig lite grann. För att jag tänkte att du skulle visa lite övningar som man skulle kunna göra hemma kanske, om man känner för det. Ja. Om man klarar det. De där ringarna vill jag nu att du... Ja, men på golvet. Gör på golvet där. Men precis. Så de här ringarna tar man och så sätter man dem mot golvet. Och så kan man göra på lite olika sätt. Så. Och sen så gäller det att man tar... Det lättaste är att man liksom andas och tar ett djupt andetag och spänner magen när man ska gå ner. Det är det lättaste, va? Ja, det är det lättaste för att man ska klara. Så kan man sätta ihop dem så här också. Vad som är lite coolt med det här nu är ju att... Det är ju faktiskt att det ser ut som att vem som helst skulle klara det, för det ser ut som en vanlig armhävning egentligen. Ja. Det kan göra. Men när du var här igår så testade du lite grann. Ja. Jag klarade minst 10 armhävningar ska jag klara, men det är helt chanslöst att klara. Men vi har ju fler som är vältränade i soffan, så jag tänkte att Jon skulle åtminstone försöka testa. Där är ringarna, Jon. Jag tänkte att du skulle visa en film först på dina försök igår. Så här är det. Kameran var fel på många frågor, många frågor också att, men jag kommer bryta handlederna om jag gör det här. Och det kommer man göra. Nej, man bryter inte handlederna, man får starkare handleder. Ja. Liksom. Man kan stuka dem lite, men det är inte så farligt. Nej, men jag har jättemånga fails-videos, jag lovar. Och jag har aldrig brytit handlederna. Vill vi inte se Jon göra det här? Det som är lite lättare också, det är om man lutar dem lite inåt så. Och så kom du ihåg, spänna magen, ta ett djupt andetag. Ta ett djupt andetag, ja. Jag känner ingen press alls nu. Vart var repetitionerna till det här? Jag har ju sett dig bara över kropp i din vlogg. Du är väldigt mycket bara över kropp. Ja, men det är bara vloggdiet, det är att man inte är nära. Du kan åtminstone testa. Ska vi klappa in honom i en... Men gud, nu får jag ju... Ja. Snyggt. Ett djupt andetag. Kom igen. Bra. Vad nästa? Det är svårare här på golvet också. Tack. Ja, med detta vill vi bara visa att Jon som extremt vältränad påvisade hur svårt det är, Jon. Eller du kan själv berätta lite hur du kändes. Ja, men så är det inte så att man inte bryr sig när man sitter och gör det här. Men nu måste jag köpa ringar. Ja. Exakt, nu måste jag också göra. Vad är det som har fört er tre istället för en till det som är extremt? Jag tittar på det, Fanny, då. Men det är ju någon slags driv, i alla fall som jag har, som gör att jag hela tiden utmanar mig själv. Mm. Och liksom
inte riktigt blir nöjd utan vill pusha mig hela tiden vidare. Ja, men, kan jag göra någonting så, ja, men, kan jag göra det med armhävningar, ja, då slänger jag på typ bildäck på ryggen, kan jag göra det då? Kan jag liksom, hur kan jag ta det hela tiden, göra det på ett roligare sätt liksom? Och många är också det här extrema, jag vill hela tiden utmana att det ska vara roligt hela tiden, att jag ska hitta någonting roligt i träningen. Kan du ta en vanlig promenad utan att fästa på ett par traktordäck runt vana? Nej, men alltså, ju mer man hänger och klänger och gör konstiga saker, desto mer börjar man också se hela världen som, det låter jättekonstigt, men hela världen lite mer som en lekplats. Ja. Vad kan man göra för kul? Man behöver inte ha ett gym och man behöver liksom inte ha ett strikt träningsschema. Jag har aldrig någonsin varit så här stark och jag har aldrig tränat så ostrukturerat liksom. Ja. Vi har någonting i det här programmet, vet ni, som heter Question of the Day. Och vi har ju alltid en speciell människa som vi gärna vill komma in med sin specifika fråga. Och idag är han här, nämligen Delta från Gladiatorerna, på tal om extrem. Delta, välkommen in! Thank you, maestro. Tack, härligt. Tack, Delta. Han hade nog fixat det med ringarna. Ja. Ska se vad han har för fråga. Vi tävlade där innan. Gjorde ni? Där uppe i logen alltså? Nej. Nej, bra. Vi ska se vad Simpson, som han heter, egentligen har för fråga. Vad är er värsta skada? Då tror jag att han menar Jon fysiskt, som ni har råkat ut för. Linda, vad är det värsta du har råkat ut för i skadeväg? Nej, jag har kört speedski, jag tänker på. Ja, eller vad som helst egentligen, tror jag. Jag vet inte, han har inte specificerat det här delta. Det är ju det vanliga när man åker skidor i knäna, men de är överraskande bra nu. Ja. Ja, det har gått bra med dem i alla fall. Bra. Jon? Jag lyckades hålla mig helt skadefri fram till jag var 31 eller 32. Då drog jag knät. Ja. Och sen bröt jag ryggen 2 gånger förra året, så då var det ett dåligt år. Bröt ryggen? Inget dåligt brott, men de här utskotten, ja. Okej. Okay. Du skulle vara med i Mästarnas mästare, vet jag, men du kunde inte vara med för du har alltså brutit ryggen. Ja, det är, man blir gammal och kroppen går sönder. Har du skadat den? Du har ju aldrig skadat dig. Jo, alltså jag höll på med kickboxning och boxningen och då hade jag av den här mellanväggen i näsan. Det var inte så trevligt. Nej. Foten gick av lite förra året också. Vi pratade om att det är farligt. Då är ni skraja någon gång liksom, när det är extremt? Blir ni rädda? Linda, blir du orolig när du ska kasta dig ner i den där latexdräkten och den här hjälmen på stupen? Nej. Och så har jag alltid haft ett avtal med mig själv. Att bli rädd någon gång. Eller känns det inte bra? Mm. Då åker jag inte. Nej, jag förstår nästan det. 2007, det är 10 år sedan nu, så skulle du ut på start och åka. Och före dig var en brittiska som heter Caitlin Tobar. Och Caitlin kom aldrig ut på start, utan hon kom fel helt enkelt. Hade inte fäst hjälmen och forsade ner för stupet och omkom. Och du var där och skulle åka efter henne. Då undrar jag, hur var hela den upplevelsen? Fruktansvärt, förstår jag. Och blev du inte rädd då? Nej, för just den dagen så var jag så himla klar för att åka jättefort. Så att det blev en lite sån här, det låter säkert helt känslokallt, men det blev bara en sån här överlevelsesgrej. Mm. Bara titta bort. Så jag kunde inte se på det. Bara satt och tittade i snön. Jag kan tänka mig att i sån liten sport som det ändå är, så är alla polar med varandra. Kompis, ni kände varandra? Lite grann, ja. Ja. Fortsatte ni att tävla sen efter hennes... Alltså, efter olyckan. Inte självklart inte den dagen. Nej, det blev de avslutade. Mm. Vad jag menar är att när det väl är olyckor här i din sport, det är sällan, så blir de ganska allvarliga. Men
som du själv säger, du blir inte rädd, och det kan tänka mig gälla för er andra också som gör farliga saker, men så extrema saker. Ni blir aldrig oroliga när du blåser upp på, till Arvidsjaur i 420 km i timmen, Jon. Nej, men det var rätt intressant. Jag, när man var 17, 18, 19, 20, då fanns det noll rädsla. Mm. Sen någonstans där så var det en graf som gick uppåt, uppåt, uppåt. Och sen typ 29, 30, 31, 32, då var jag liksom så här bara, alltså jag typ bara tänkte worst case scenario och ville inte göra någonting. Och sen typ vid 33 så bara vände det. Och nu har jag inte hittat någonting som berör mig överhuvudtaget. Vilket känns som man har ännu mer hjärnskada. Men... Nej, men du måste ju hela tiden tänka på att du ska göra en vlogg. Det är ju det som är. Det kanske är det. Nej, men det är liksom, det är jättekonstigt. För jag var när vi tyckte att det var svårt att hoppa, för jag ville liksom inte. Och nu är det liksom så att, ja, nej. Headline of the day, dagens rubrik, den kan också handla väldigt mycket om rädsla egentligen. Ja, och det är den vanliga, här har ni den. Patrik Ekvall kan inte simma. Ni har sett den förut och den här är på riktigt, ni skrattar, den här är på riktigt. Det stod exakt så i Aftonbladet och det handlade ju till viss del om rädsla. Än idag så kan jag ju knappt stoppa huvudet under vattnet. Vad gammal du för? Jag har hört en historia om det här. Ja. Där har vi headline med dig. Applåd för den. Jag vet ju att du, Jon, gjorde en OS-satsning, eller hur? Yes. Kan du berätta lite om vad det gick ut på? Jag åkte ju freestyle och höll på med det. Och var, ska jag säga, jag hade väl uppnått alla målen jag ville i freestyle. Så då visste jag inte riktigt vart jag ville. Och sen så var vi nere i Båsta och drack lite öl och drack för många öl. Nej, för mig har jag sett det där någon gång. Det tror inte jag. Möjligtvis någon enstaka kväll. Kanske. Däremot så såg jag Jens Byggmark och vi... Han har jag sett där också. Ja, eller hur? Ja. Nej, men vi diskuterade just det att det är kul att träffa människor som har ett liknande liv. Som just reser jorden runt och håller på med idrott och ska säga, har blivit bra på det. Mm. Så då någonstans fick jag idén att ja, men jag kanske bara åka alpint, för då kan vi umgås på vintern. Nu är vi skidåkare men på två helt olika platser. Och då sa jag någonstans igen så att ja, men jag ska ta, eller jag kanske ska åka skidor. Och då sa han, nej, men du är en cirkusapa, du är ingen atlet, det kan du glömma. och då det, alla som säger till mig att jag inte kan göra någonting, då måste jag alltid visa att de har fel. Vi kommer snart till det faktiskt. Ja, nej, men då så tog jag två helt till och sen bara, ja, men det blir en toppenbra grej. Jag gick 15. Du, jag sätter 50 000 på att jag ska ta mig till OS 2014 i storslalom. Och sen vaknade jag upp dagen efter och tänkte att det där var en jävligt dumt. Det är Jens 50 000. Jag har precis vunnit mycket pengar som helst. Ja. Men då sa min brorsa som var med i alpina laget att fan, kom ner och träna. Kör en gång i varje fall. Och då åkte jag ner dit och tränade med världsgrupplaget och slog halva världsgrupplaget första träningen. Jag bara... Kanske finns någonting i det här då. Sen sov jag 3 dygn efter de åkte, för jag var helt slut. Ja. Men då började jag på med det. Och sen gradvis seriösare, seriösare och seriösare. Och sen kom jag väl till att jag var rankad 3 i Sverige. Och körde 9 världscuptävling tror jag. Och sen kan vi ju... Vi kan ju låtsas att det var knät som gick av som gjorde att jag inte tog mig till OS. Men jag hade inte tagit mig dit. Men knät gick av innan OS. Så att... Då kändes det som en bra avslutning på det och gå tillbaka till det jag faktiskt var bra på. Och 50 000 åt helvete. Ja, det vart ju en plusekvation på det hela i och med att det var en intressant story som media tyckte om och sponsorer tycker om. Någonstans så tjänade du pengar på det. Det var en bra investering. Bra! Det, när man läser på lite om Linda som kör speedski så tycker jag det är jätteroligt att du kombinerar din idrott med någonting som är väldigt närbesläktat. Nämligen bågskytte. Vi har en bild här på dig. Sold my car, so now this is how the archery training is done. Är det sant att du sålde bilen för att du skulle kunna träna i garaget? Nej. Säg bara ja. Helt. Säg bara ja. Ja, okay. Ja. Ja, ja, självklart. Men vadå? Du sysslar med bågskytte när du inte kastade ut i 200 km i timmen. Mm. Hör det ihop någonstans, tycker du? Antagligen inte. Antagligen inte, nej. Du är ganska bra på det också. Ja, bra. Det definierar bra. Ja, alltså jag tror du kom 3:a i norska mästerskapen. Ja, det stämmer. Det är ju inte så bra i sig, men det är ändå ganska bra.
Så du kör mycket bågskytte och kombinerar det. Och tycker liksom att på något vis ger det dig någon mental styrka, eller? Ja, det tycker jag. Absolut. På vilket sätt då? Det har lärt mig att inte bara liksom koncentrera mig och ha fokus, men ha rätt koncentration. Det har jag fått ut mycket ifrån. Ja. Vet du vad? Jag önskar alla tre all välgång och lycka framöver i det extrema. Men innan vi liksom ber gå ifrån så vet jag att Fanny ska visa en av sina enklare grejer här bakom oss med hjälp av ringarna. Och jag ska inte säga, Jon, att det här kommer inte du att klara av. För jag vill inte att du ska upp där. Så om vi applåderar in Fanny här så ska vi hoppas att allting håller. Det gör det. Så varsågod. Nu blir det lite läskigt när det blir tyst här. Va? Om det här med häng och klängnoja. Ja. Du kanske kan förklara samtidigt. Kan du prata samtidigt? Oj. Vad du ska göra? Nu tappar jag någonting. Ja, det gör inte så mycket. Det kanske inte gör någonting. Brukar jag göra lite så här. Ja. Nu hänger och klänger. Och så den ju upp igen. Ja. Härligt, Fanny! Tack så mycket. Det här är ingenting som ni ska testa hemma, tror jag. Eller hur, man ska träna lite kanske, va? Innan man hänger sig ut på balkongen. Nej, det är bra. Det är bara till att köra på. Det är bara att köra. Glöm inte en sak. Det är inget fel att vara lite extrem. Det är snarare kan vara lite nyttigt ibland att göra sådant som ingen tror att man kan göra. För det kommer att hjälpa dig både fysiskt och mentalt. Men ta det lite försiktigt ändå. Allting är inte bara hockey, fotboll och Zlatan. Tack för att ni ville kolla på Equal Show den här dagen. Tack publiken, tack alla tre. Extreme motherfuckers. Tack så mycket.